Vi har sett Harder slå in en och annan frispark, men även Magdalena Eriksson har ju en bra frisparksfot. Det blir Harder och det blir i stolpen! Neto på returen i mål! Ja, det är drömträff från Claudia Neto. Och det är kvitterat 1-1. Men vilken frispark av Harder! I stolpen så studsar bollen ut till Neto som drar till på halvvolley och trycker upp den där i krysset. Ja, vilket mål av portugisiskan. Hennes första den här säsongen. Hennes första för Linköping i Allsvenskan.